Test! Yeah! Vi prøver å spille. Stikk meg outklart, det er ikke bruker SVT og kjønvarspe. Hei, Spæli. Hei. Kommer vi? Det er vi. Det er vi. Oh. What? What the... Er det Marius? Yeah. Fucking Marius. Kom hit här! Yes. Det var så gott. Spela. Oh my god. Spela vi. Kvärt. Spela. Han Jack lite över det. Nej, också. Marius. Ja, Marius. I'm hard, ja det. Ja, that's amazing. Afro-ash. Breathtaking. Störst boys. Med samme ordla största fantasspel. Har du Marius med? Gör det! Har han nu? Hej Marius! Hej! Next time signas. Eller ikke. Alla amazing moment video. Ja, Ola. Kände mig att vi checkar eller kvärt. Ja, shit. Och bara anledde uttrycket som du har. Det är samma att men någon allt. Nej. Är det samma? Så det är figurer. Han har alldeles akkurat samma stare. Han är så stare. Han är så Tell the punch med. och shit. Ja. Checkar lite detaljer. What? Men checkar allt detaljen. Take det med. Är det? Ja. Nu kan den äntligen komma. That's so true. Ja, jag kan stå... Okej. Ah. Det var en jävla kedligt där. Vad är det nu? Ja. Excuse you? Right. With lunch. Oh no. Oh. Ah. Tack för det. Det? That door. Oh my god. Vad det? Vad är det? Nu svarta videon Esbern. Visst du hickar den för. Du också slett hukte det över det sista. Jo, det tror jag. Ja. Och så att det sista inte var tätt och watertätt. Water. Så jag skulle säga nej. Ja, inte så okej. Så ner här. Där. Yeah. Vad är det för täcka för lunch? Nej. Okay. No, I get it. What the fuck, dude? Ah, shit. Det är för att jag kan evighet. Come on. Yeah. Nej. Hoppas du mer bruk för någon. Ah, shit. Ah, fuck. Allegiance. One mappo. Yeah. There's X. Nej, vad spelar Age of Empires?
Age of Empires. Nej. Du eier du spillet? Sånn det. Jeg vet ikke. Han er ikke at han min som bean. Jo, vi har det. Ok. Bare jeg som ikke tog fyllt jeg hva det faktisk gjørst. Här är han med ju. Ja, men som bean. No, det er nye. Jo, vad the fuck nu. Fuck. Fuck it is. Yeah, Rachel. Unnecessary. What is it, dudes? Yeah, that they bomb me. You got a small key. This key may open a door in this dungeon. Wait. Jag ska flyta. Chill. Oh, snap! Vi går. Är spänt på den nya Zelda? Jag vet inte. Nutja sin 3DS. Ja. Det känns ju för en 3 år, dude. Ja. Ja, det är långt ju. Ja, Men det ser inte cool ut att remake av SNES. Nej, det är inte remake, det är VR. Jag vet, men det händer inte akkurat det sammaste. Inte det remake. Jag vet inte kanske. Fuck! Alltså, Fällt ju mig! Nu bara. Nu blir det också som Mario, för fucking pipes. Yeah. Det får någon lunch. Det är det. Vad kan du ordna Super Mario? Link's Awakening. Ja, ordna Link. Det här är next Super Mario. Next Super Mario character, yes. Sonic. Alla första strategier att jag vinner en bam Yoshi bams. Ja, det visste som Mario här. Så boom. No! Fuck! Oh, okay. Nej, så. Allt fucking för rätt mig. Allt. No. No. Okay, on those. Nej. Ah, on. Yay. Ooh, boss key. Yay. Nice. Jeff there? Yeah. Rainbow Road. Yeah. Rainbow Road. Nej. Fuck Rainbow Nej. Road. It's all fun and games until once. Yeah, it's all fun and games until someone picked Rainbow Road. So true. No, that's me. Horen. Da må du så ikke gå hornet til det, Esbern. Onje bara. No. Säg något. Horen. Ikke fortjent av verdens followers. Ah, you suck. Come on. Slide fast.
Jag sang så gammal. Nej, jag får ner under eten. Nej! Jo! Ska vi säga allt som... Jo. Släpp igång. Ungefär. Prata med emotional hostage. Ja. Du med emotional support. Du är för mot bossen nu. Men det är ju en emotional hostage. Whatever, gör som vill. Kan fuck ska jag göra? Ja, ja. Ja, jag gör som bil. Damn right. Ah, fuck. Det ska räka så ständer han stickler. Oh, jag glömde allt om oss när. Innan så räkan. Fuck. Oh. Oh. Han vill starta stickler, Snash. Dodge. Oh, I see. Yeah, då igen. Sucker looper. Shit, that is that. Ah, no. Okay, nice. Sponsornish. Oh. Ah, då igen. Nu. Ah, spresters. Had det fucked up av det. Men det är cool väl. Ah, för oisen. Yeah! Yeah! Esbern! Second! Bad 10. Oh, anländer här, okej. Alltså för att det sista... Tanken om det var lite snöjt, att ge den bara en stein. Som hast normal stein, det var det nya. What? Jag har försökt nästa där, har inte? Jo, finns stein. Yeah. Go to the Tower of Ganon. Yay. Hey, Esbern, hvis I var som super evil villain, jag vill kalla en torn för Tower of Levi. Tower of Levi, ich war Pyjama Tower. Nej. Det är Det är Ganondorf. Eller Ganon. Ah, ja. Han har Tower of Ganon. Wow. Wow! Seriously, sunken is so good, Wish. That looks scary. Yeah, fuck you, Esbern. Inte mitt just att säga.